Nej, nu så är vi just... Vi ska åka till Kolmården. Vart är vi? Vilket är vi på Scandic Nord? Ja. Har du sovit gott då? Mm. Vi ska ditåt. Vad ska du käka för frukost då? Vad är du sugen på? Pannkakor! Tror du att det finns några pannkakor då? Hailey? Tror du det finns pannkakor? Vill du gå och kolla? Ja. Så nu blir det frukost och sen Kolmården. Ja. Så kommer ni bli att gå på djur. Så. Pannkakor, varsågod och ta. Här fanns lite grädde för sig, vill du ha lite grädde? Så, ja, var det gott då? Mm. Mamma gillar ju sånt här bröd och det har de alltid på Scandic. Och sen så gillar jag lite äggröra och sen det här. Och Chloe, du fick en yoghurt. Du är så duktig på att äta själv. Hur tror du det finns på Kolmården nu då? Jag vet att det finns lejon för det fanns så mycket. Ska vi åka några berg- och dalbanor också eller? Ja, men den nya banan, den är alltså långt steg. Ja, typiskt. Tror du att du hade vågat åka den då? Ah ja, men vi laddar nu för Kolmården så ses vi alldeles strax då. Så kiddos, är vi redo för att åka? Ska det bli spännande nu då? Är vi redo för att träffa djuren? Är vi redo? Vi är redo. Vädret är lite sådär halvmulet. Ja, jag hoppas inte att det ska börja regna. Men det ska inte enligt prognosen. Så vi håller på det. Och så hoppas vi att vi får en. Så jag kan inte minnas när jag var på Kolmården. Jag har tydligen varit där. Men jag vet inte när. Jag var nog rätt liten. Jag vet, vi åkte bil och det var massa djur. Det är ungefär det jag minns. Men det ska bli jättekul att visa barnen här. Nej, jag tror det var... Ja, Chloe är ju liten så hon kommer tyvärr inte komma ihåg. Men vi får ta mycket bilder. Hale däremot kommer säkert komma ihåg ungefär lika mycket som jag kommer ihåg när jag var liten. Men vi kör bilen. Vi har ju nu sovit då på Scandic Nord. Och det har varit bra. Vi är nöjda. Så nu kör vi och hoppas på en toppenbra dag. Nu är vi framme. Är ni taggade tjejer? Kolla på mig för jag ser hur taggade ni är. Kolmården, here we come. Den kan du ta, den i mitten. Och så ger du den till honom. Han får inte gå in där. Nej. Då kanske de vill kramas. Ja, och kanske de vill bita. Nu är vi i alla fall på väg till delfinariet, säger man så? Marine World. De har delfiner där. Och det är ju fina djur. Vad fina ni är. Oj, kan vi kolla, ser vi någon fisk? Fisk också. Rebecca, ser du någon firre? Jag glömde säga det, men du ska också simma med delfinerna. Klappar fint. Vad hittar du? Fika? Hittar du inte mig med eller? Tack gärna, jag vill också ha bulle och kaffe. Ja, men Hailey vill inte ha någon bulle eller något. Kolla tjejer! Fisk! Det känns som de skokar rakt in. De kan simma Ska du ha mjölk i? Wow! Jag tackar gärna. Hej hej delfinerna! Titta! Oj! Kolla Chloe! Det är en babyfärg. Babyfärg. Är vi redo? Ja! Nelly? Ja. Är du redo? Ja. Ja. Rebecca, är du redo? Ja. Är mamma redo? Nej. Nu är vi med allihopa. Nicole! Du ska inte tappa den här. Kolla bak, tjejer! Rebecca! Där har vi Wildfire som är tillfälligt stängd.
Är du redo? Nu kommer det gå fort ner för sal 17. Håll i er. Vi körde den lite vågade vägen igenom staketet. Ja! Eller vänt vägen. Vippkön. Vippkön, ja. Som inte fanns. Som inte fanns. Skulle bara lämna. Nu får du berätta, vad är det vi ser? Är det en giraff? Är vi i savannen? Ja, en jättestor giraff. Och zebror! Zebror! Åh, så mycket det. Så fint. Vad är det vi ser? Vi ser lejon. Ja, det är lejon. Och vi har, det roliga är nu bara att vi står helt still bland lejonen. Tänk om det öppnas en lucka nu så är vi lejonmat. Den enda som skrattar är du, Nelly. Jag förstår. Hej då, lejonen! Hej! Mm. Nicole! Nej, vad finns det? Nu busar de. Busi, busi. Kolla, nu är ni nära tjejer. Ser ni? Nej, kör inte. Oj. Fantastiskt. Uff, vad högt det. Ja, det är svindelhöjd på det här. Ja, det är svindelhöjd. Stopp. Håll i er. Här är... Slänger i väggen. Ja, precis. Ser du, mamma? Mm. Håll i er. Ja, vatten, det tar vi snart. Vad gott, Hailey. Lyxpix. Är ni färdiga? Ja, vi är färdiga. Och här ser vi noshörningarna. Ja. Chloe. Hej! Släpp din lilla syster Hailey. Ja. Ser ni noshörningar? Hailey. Var är ormen? Oj! Var är ormen, mamma? Den är där borta. Vilka söt. Om hur långt är det? Ja. Har vi haft en bra pollmåden? Vad är det sista djuret vi ser nu då? Det här. Vargarna. Och vi, alltså, om vi hoppar ner här så kommer jag sitta på dem och ring. Men det kommer inte gå. För då äter de upp mig till middag. Vad fin den är. Nu tackar vi för idag då. Nu ska vi lämna Scandic Nord. Vi har sovit jättegott. Du älskade ju våningssängen.
Men jag tror att du minst ska få någonting först. Utav personalen här. Vill vi kolla vad det kan vara? Kolla eld. Häftigt. Hej. Jag har förstått som att som barn ska man få någonting här. När man bor här. Fick vi reda på igår. Ja, ni borde komma in idag. Nej, vi var här igår. Aha, och ni fick ingen ballong. Nej, vi sov. Vi kom in så sent. Oj, vad säger man då, Hailey? Tycker du om att måla? Det blir bra. Har du lite att göra ikväll? Det får du kolla sen. Vi ska åka bilen. Säger man då? Ja. Mm.